känner sig glad och pigg och så. Vi har tränat judo och vi har skickat pilbågar. Hur var det? Det var bra. Varför då? Det är första gången och jag tyckte det var kul. Alltså det här ger jättemycket. Både för eleverna att testa på och för oss ledare att träffa andra elever som man inte är van att hålla på med. Vad tycker du om att vara här idag? Det är kul. Varför då? Det är kul gympan. Ja, men jag tror att den här dagen ger väldigt mycket. Dels socialt för att träffa nya kompisar och lära känna varandra. Men framförallt så tror jag att vi visar en väg in i idrotten och kan erbjuda ett föreningsliv som de kanske inte har varit i närheten av tidigare. Aktiva elever lär sig mycket bättre och orkar sitta, orkar koncentrera sig. Ja, det man lär med kroppen får man in i knoppen. Alla är glada och lyckliga. Det känns jättebra. Jag är jätteglad att vi gjorde det här.